om klockan nu då. Nu kör vi stående. Det är du ställer in. Då startar jag. Ja, vi kör väl samma stuk, 2 minuter. Sätter jag igång klockan. Starta. Omgång 2. Starta. Omgång 3, starta.
Det är bra grabbar, det blir spännande. Omgång 4. Data. Det är lång film. Stående omgång 5. Starta. Grattis Nitro. Grattis. Du är kung på det här. Det var bra kämpa. Nitro, ser lite glad ut nu.